Ja, men hej och välkomna tillbaka till en ny video. Jag tänkte vi skulle titta lite närmare på mina avgasrör. Eller, ja, det ska vi absolut inte titta på. Men vi har ju en liten kromad historia här som ser allt annat än roligt ut. Och för ett tag sedan, ja, drygt ett år sedan, så hade jag lite samarbete med Mikrofiber och Kristoffer skickade mig den här Angel Wax Alchemist som jag använde på motorcykeln. Och det blev ju rätt så snabbtest, höll jag på att säga. Jag hade ju inget garage, jag hade precis rivit det, jag stod på plattan och grejade. Men jag tänkte att nu när jag ändå har lyft upp bilen och har den i lagom sitthöj så ska vi se om vi inte kan fixa till piperna här lite grann. Sen så har jag ju mycket sådana här kromdetaljer runt bilen som får vissa vattenfläckar och kanske kan det här medlet hjälpa till det också. Jag hade ju i och för sig ett väldigt bra foammedel som tog bort väldigt, väldigt mycket. Men det finns lite kvar så att med lite tur så funkar Kristoffers Angel Wax-medel på det här också. Nej, men jag tänker vi tar väl bara och klenar in den här med lite alkemist och se om alkemisten får ordning på den här kromade, det är väl borstade aluminium, men det är väl kanske ett mer riktigt ord. Och det andra är ju plastdetaljer egentligen. Så vi får väl se hur det funkar. Men nu börjar vi här. Alltså som ni ser, de är ju inte så fräscha. Ja, jag tar här, jag har lite mycket på locket där. Man tar lite sånt här medel. Fördelar ut det med en trasa. Ska vi väl se om vi kan väcka det här till liv igen. Ja, man kan faktiskt fördela ut det med ett finger om man inte är rädd för basiller. Eller rädd för kem kanske man ska säga. Ja. När man har fått på det så kan man ju börja arbeta där lite grann. Tycker redan det ser fantastiskt fint ut. Har ju fått bort det där svarta, sotaktiga. Alltså jag vet inte riktigt när jag började bli sån här puts, vad ska man säga, jag vill inte säga ordet, men jag tror ni vet vad jag menar. Det är inte riktigt min stil i alla fall att hålla på och putsa så här, men sådana här resultat blir man ju sjukt nöjd. Den här sitter ju säkert fast med bara en skruv här under också, så hade man velat göra det här riktigt, riktigt avancerat så skulle man ju plockat bort den här, men jag tänker att får man rent det man ser så kommer man vara mer än nöjd. Ja, men ni ser. Ja, lite rester kvar där inne. Men så enkla medel att få till det resultatet. Ja, men ni ser, med så enkla medel få till det resultatet. Ja, jag är riktigt, riktigt nöjd. En stor tumme upp för Angel Wax Alchemist. Nu går vi och provar sidorna, för nu har vi perfekt sitthöjd på dem också. Men som ni ser finns lite sådana här fläckar kvar, men det är ju betydligt mindre än vad det var innan. Men vi ska se om vi kan få till det där allra, allra sista med Alchemist. Ta den här smutsiga delen på trasan ännu en gång. Och så fördelar vi ut medlet hela vägen. Lite, ja, har lite mer där. Det var lite grunt det sista. Jag tror ju att det här är väl typ något liknande kromglans. Det känns som det är lite kornigt. Och det är väl för att få bort
grejerna. Så. Jag tar och fortsätter ut på den här sidan. Ja, så. Och sen så tar vi väl en ren del på trasan. Och gnuggar till det. Gnuggar bara till det så här. Jag kan ju lugnt meddela er att de här lyfterna har lyft sig ytterligare en nivå. Och nu är de nästan som de borde helt nya igen. Och ni ser, det är ju inte mycket arbete jag har lagt ner. Det är ju snabbjobbat, ni ser ju, det är inte mycket arbete jag lägger ner på det här. Det är ju en riktigt snabb putsning bara. Kan man ju fråga sig varför man inte har gjort det här tidigare. Ja, det är väl att man är låt. Ja, jag tänker vi stoppar väl inte där. Vi kör väl färdigt allt här. Få lite på lacken. Jag tror absolut inte det är någon fara. Jag är inte så orolig för det i alla fall. Gå på här då. Känner lite på det. Tycker faktiskt det blir väldigt, väldigt bra. Det där är jag ju skitnöjd med. Ska jag göra det på andra sidan. Jag har ju ett par här uppe också. Kanske skulle jag ta dem nu när man ändå med trasan där. Där är ju fönstret lite med och de har jag precis gjort rent. Så de är jag lite rädd om. Kanske lägger man en tejp också. Pillar man på lite försiktigt. Jag tror vi kör det där lite försiktiga stilen. Jag tar här mitt mellan framdörren och bakdörren. Så drar vi bara utåt det här hållet. Så börjar vi väl putsa av det här. Det blir ju riktigt, riktigt snyggt. Här är det lite svårare att få bort allt. Har fått in lite där mellan. Mellan, ja, här emellan. Jag hoppas det framgår. Hur det ser ut och här börjar ju det här komma tillbaka, vad man nu ska kalla det för. Medan jag åt det här hållet. Det har putsat inte har tendens till det. Nej, men det här kändes ju fantastiskt kul att få återuppleva alkemisten i EM. Och känna att det har blivit en bortglömd produkt som är välkommen tillbaka i mitt putseri. Men jag tänker, jag går väl över alla mina kromlistar och så gör vi ett avslut efteråt. Jag skulle inte säga att det är roligt, men det banner mig inte långt ifrån. Bokstäverna här är ju lite klurigare. Jag har ju fått massa medel kvar här nere i vet här. Ja, vi jobbar på det sen.
Ta de stora ytorna först. Jag har känt det, man ska inte vara snål med att byta trasa, utan byt trasa ofta, det är väl ett hett tips. Och sen bara frågan om man inte skulle hoppa över de här bokstäverna och siffrorna. Nej, men sådär. Jag kan tycka att det är lättare att göra så här. Sen kan man ju sätta på sig ett par gummihandskar om man vill. Fast det vill inte jag idag. Kan ju i och för sig bero på att jag inte riktigt vet var de är än i garaget. Och så putsa. Alltså det här gillar jag verkligen. Ah, vilka resultat. Alltså det där fommedlat, det gjorde ju underverk för de här. Men det var ju ändå så lite kvar. Och då är ju det här som är kungen över det. Och jag känner man måste vara hitta rena ställen på trasan ofta. Se, det kommer svarta skitränder här. Gissar jag att det är. Här är det rätt flammigt kvar än. Här känner jag. Lägger på lite till här. Och så sölar jag. Ja, det får man räkna med. Nu ser det mycket bättre ut. Mycket bättre ut. Visst, det finns fortfarande kvar. Men nu är det acceptabelt. Det är inte så jag tänker på det i alla fall när jag ser det. Som jag gjorde innan. Men då kikar vi väl över det lite grann. Bakpartiet blir ju för jäkla snyggt. Speciellt med. Vad säger man? Avgåsröran. Och sen. Och man ser till och med. Hur det speglar sig. Eller speglar sig att. Se ut som en. Ja, ni ser det där. Riktigt snyggt. Jag fick. Inte bort allting där, det vet. Men nästan. Dörrlyften här nere. Som nytt. Här upp till. Och så runt alltihop. Men jag höll ju på att missa. Här framme fanns det också. Här hade jag någon brun gubbös eller någonting. Men jag fick bort det med. Det såg nästan ut som rostangrepp på plast. Det låter underligt, men någonting var det i alla fall. Grillen. Glansig och fin.
Ja, men så det här då. Då har vi faktiskt använt Alchemist lite mer än vad jag gjorde på motorcykeln. Motorcykeln tog jag lite grann på fälgen och blev ju supernöjd. Och sen så föll den i glömska. Men nu har jag i alla fall fått fram den och jag har blivit så nöjd med bilen. Det har varit en riktig putsardag idag i garaget. Det måste jag ju ändå säga. Men det är rätt kul också emellanåt. Nej, byt trasor ofta. Kan man väl säga. Det här är applicerartrasan. Den ska dags för den i tvättmaskinen. Här är den som jag har torkat torrt med. Har ett par till som jag har använt. Mycket trasor går åt. Så är det. Nej, men tack ännu en gång Kristoffer för alla prylar du har skickat till mig. Den här är för jäkla bra. Hörni, till er andra, ha det gott där ute. Så syns vi snart i en ny video. Amen.